Då ska vi gå vidare och prata om det här som är aktuellt just nu. Kaj Linna, vi har pratat om det många gånger. Han är då dömd till livstidsfängelse för ett rånmord i Kalamark 2005. Mm. Två bröder attackerades av två gärningsmän. En av bröderna dog. Och det här har ju då diskuterats sedan dess. Och många experter som har tittat på det här säger att det här hänger inte upp, det stämmer inte. Mm. Dels så tycker de att bevisningen mot Linna inte håller. Och dels så det här mordet utfördes på ett sånt väldigt speciellt sätt. Väldigt många unika detaljer i det här mordet. Och det märkliga är att efter att Linna hamnar i fängelse så sker ett exakt likadant mord. Och då menar experter, kan det inte vara två personer som gör på samma sätt? Linna har ju sökt om resning många gånger. Så i december förra året, för några månader sedan, så kom ju beskedet att han skulle få resning. HD sa det. Bevisningen håller inte, han ska få resning. Det var det många som trodde att nu blir han fri. Nu går han. Nu lägger de ner det här. Men åklagaren som har ärendet, han sa ju då att nej, det blir en ny rättegång. Och den är då placerad till maj. Så det innebär att Linna får sitta kvar. Han blir inte fri. Det fanns möjligheten att släppa honom fri till rättegången, men den tog man inte. Och det som är lite märkligt i sammanhanget och som man reagerar på, att åklagaren säger att han har inga nya bevis, utan det är samma bevis som man ska använda. Som HD redan har sagt, det håller inte. Så det är en lite märklig situation. Jag träffade Linna igår och jag trodde han skulle vara väldigt besviken över att han inte blev fri nu, men han var inte så besviken, utan han tittar framåt, att det här är en process som ska gå igenom, och han tittar framåt. Och då frågar jag förstås att du ska ju skapa ett nytt liv nu. Blir det svårt? Och då svarar han så här. Nej, jag ser inte det som ett stort problem. Alltså, jag behöver ju faktiskt inte anpassa mig till samhället, vilket jag är tacksam för. Så att jag kan ju faktiskt anpassa mig till ett liv som passar mig själv. Så det är väl lite grann det jag planerar för i förväg. Och det är inte så komplicerat eller märkvärdigt i sig, men ja, det är väl kanske, man pratar ju om att jag ska få ett stort skadestånd, och det är väl det som är själva tanken med det då, helt enkelt, att jag ska kunna göra det då. Du sitter här för att staten då har gjort fel. De har tagit 13 år från ditt liv, och det baserar de på utifrån en människa som har ljugit om dig. Det känns ju som en väldigt bra grogrund för bitterhet. Hur ska du hantera det? Nej, men jag hanterar alltid när det gäller liksom historia som någonting som är, det har hänt. Min bitterhet kan inte ändra, kan inte göra det ogjort. Så att, det är lätt att säga, men kanske svårt att ja, men jag har alltid gjort så. Jag har alltid levt på det viset. Alltså, jag kan ta upp en oförrätt och liksom säga, här har vi liksom någonting som vi måste prata ut om och liksom klargöra. Och det spelar ingen roll hur långt bak i tiden det ligger. Men det betyder inte att jag vill ha ditt huvud på ett fat eller någonting sånt. Så att, jag hade en sån diskussion senast idag faktiskt. Men en journalist som jag tyckte han var väldigt mycket, gick åklagarens ärenden på den tiden när det begav sig. Och sa, visst kan vi prata med varandra, och jag är inte ute efter att du ska behöva liksom skämmas eller må dåligt för det här, men du ska vara medveten om att det här tycker inte jag var bra gjort. Och han höll med om att det var inte det bra gjort. Förra gången vi sågs du och jag, det var för ungefär 1,5 år sedan kom vi fram till, då hade inte den senaste resningsansökan kommit in än. Och nu är vi här och det kommer bli en ny rättegång, eller kanske gå fri redan innan dess. Vad ser du dig själv om ytterligare 1,5 år? Ja, du vet, jag har så mycket idéer och tankar och projekt som jag aldrig kommer att hinna med. Dygnet har bara 24 timmar. Så att, jag kommer att ha fullt upp med allt möjligt. Så att, det är väl det som kallas för att leva sitt liv, helt enkelt. Ja, 9 maj börjar rättegången, om det nu blir någon. Det kan ju vara så att åklagaren under perioden fram till det säger nej, det blir ingen rättegång, vi släpper honom.